Varför är det som big deal det här med att skriva texter? Jag menar, herregud, det har ju folk alltid hållit på med. Och det finns inga regler för vad som är bra och dåligt och allt det där. Så det började lite grann med att Zetro och jag plockade ner mig. Att det är väl inte så farligt. Det är bara lite ord. Det är bara toner. Toner som lever. 12 personliga låtar med Lisa Nilsson. Albumet Smårum, ute nu.